Ja, hallå Loppa. Och det är ett game på Mario. Super Mario World då. Och jag kanske låter lite hes. Men jag tänkte vi ska testa här en gång. Ja, okej. Okej. Så. Det är bara dags att börja. Ursäkta att ni inte har ljudet. Och jag kör på dator så jag kan inte alla knappar direkt. Så ursäkta för det. Jag vet inte om jag sa det, men jag är faktiskt rätt så sjuk idag. Så jag fick stanna hemma från skolan. Oj. Jag attackerar han. Okej, jag tror att jag vet. Nej. Jag vet inte heller om jag springer så. Men herregud. Försvann. Så, jag vet inte vad jag ska prata om det här. Inte. Wow! Hej! Tackar. Yay! Hur kan jag passa ens? Oh, vänta lite. Så då är vi tillbaka. Ursäkta här. Men med den här snön borta så hittar jag det här. För någon kom in och störde mig. Så det var därför jag passade det där. Nej. Åh, vilken tur. Jag har aldrig spelat det här. Så. På dator. Så det här kan bli intressant. Jag är inte tillräckligt hög. Loser. Nej. Okej, det var ju många poäng. Så. Så, det här är andra banan. Sen kommer ska nog ja. Avsluta det här. Det beror på hur långt det har gått. Nej, jag kör till sen efter det här. Nu ser du dåliga här. Vad skumt. Alla andra spelar så då börjar det lagga. Lagfritt spel. Jag ser... Oh yeah. Hoppas jag kan klara det på en gång. Nu rider vi i solgången. What the fuck? Okej, jag vet inte vad hoppa med oss i det. Jag ska få kolla upp känslan. Det är därför det går lite dåligt ibland. Och jag är stor. Yay! Yeah! Okej, vi är så här då. Upp!
What the fuck? Jag ska bara kolla options snabbt, kom snart. Jag hittar tyvärr inga options, så vi kör väl. Hej, play. Ring ding ding ring ding ring ring ding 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 ding. Oh yeah. Ah. Jag vet inte, lite är jag ska bara kolla saker. Sorry att jag bara. Vi ska klara det här, allt det här innan det avslutar. Det har jag bestämt. Men om den här blir lyckad så kommer det här bli en let's play. Jag är lite hes. Så jag kan ganska inte prata nu, men jag tyckte det var länge sedan jag gjorde en LP. Och i tusen får vi ner den här svampen. Nu går jag på en sprang. Så. Förlåt mig. What the fuck? Game over is done. Jo, men han slutade allt. Så vi ses i nästa avsnitt. Det var allt från Grace London. Hej då!